Jag står här med Eva Åkerman Börje, ambassadör för internationellt samarbete på migrationsområdet. Vi har pratat lite här om Global Forum for Migration. Varför behövs det forumet? Det globala forumet för migration och utveckling skapades för att möta ett behov av dialog på det globala planet på migrations- och utvecklingsområdet. Det fanns inte tidigare någon mötesplats inom FN eller någon annan motsvarande organisation. Därför så skapades det. Det ligger utanför FN-systemet och har bidragit till en mer konstruktiv dialog på migrations- och utvecklingsområdet. Och nu är det alltså dags för Sverige att snart ta över värdskapet för det här forumet. Hur förbereder man sig och vad vill Sverige lyfta fram för frågor? Ja, Sverige har alltså erbjudit sig att stå värd och vara ordförande för det globala forumet och den processen som vi arbetar i sedan 6 år tillbaka. Sverige tycker att den här processen behövs för att skapa ett förtroende mellan alla världens länder att diskutera de här frågorna på ett konstruktivt sätt. Och vi kommer att vara värd från januari 2013 till juni 2014 och både förstås fortsätta det arbetet som redan pågår, de frågorna som lyfts fram kring kopplingarna mellan migration och utveckling, frågor som remitteringarnas betydelse för utveckling, diasporans roll i utveckling, cirkulär migration och kopplingar till utveckling och så vidare. Men förstås så kommer vi då lyfta in några svenska hjärtefrågor och ja, en av de hjärtefrågorna är förstås det som kallas för samstämmighet mellan migration och utveckling. Hur man kan jobba för att kopplingarna mellan migration och utveckling kan bli mer effektiva och positiva. Tack så mycket!